Självfallet är det ju jätteviktigt att våra medarbetare, oavsett vart de arbetar ifrån, är produktiva. Och det var ju som jag sa tidigare, det är ett chefsansvar att se till att det här funkar på ett bra sätt. Och jag tror att den ökade flexibiliteten skapar ett mervärde för våra medarbetare som är bra i den stora hela bilden. Så att jag tror att detta kan bli jättebra. Vi har lärt oss under covid-pandemin att det funkar, och jag ser bara möjligheter med detta, och jag tror att det blir jättebra framåt. Om man nu tänker sig att cirka hälften av anställda då, som jobbar på kontor, inte behöver vara på kontoret och hälften behöver vara det. Innebär det att man kan spara pengar på minskade kontorsytor? Det är ju någonting många företag funderar på just nu. Vi tittar ju på det, men för oss är det viktigt att alla ska ha en plats. Alla ska känna sig välkomna och vara inkluderade på Volvo. Så det gör vi inte just nu. Man kan ju se att att det kan bli en effekt, att vi kan, men absolut inte. Det ska göras på rätt sätt. Vi gör inte detta för att spara pengar. Vi gör detta för att skapa en attraktiv arbetsplats som verkligen kan leda till att vi kan locka till oss framtidens talanger som vill jobba hos oss. För att vi är en bra arbetsgivare och för att vi har schyssta kontor. Blir det här, tror ni, en hygienfaktor att man i princip måste ge anställda lite mer flexibilitet efter erfarenheten som vi har haft nu? Tror ni att vi går dit hem? Ja, jag tror det. Jag tror också det. Jag tror att vi har lärt oss väldigt mycket under den här tiden, och vi ser att det är flexibilitet, men också att balansera det. Att alltid utgå från verksamheten och vara medarbetare. Att skapa den här miljön där man kan växla mellan de här miljöerna. Ja. Och vi har ju sett, precis som vi pratade om innan, vi var ju inte alla på kontoret innan heller. Innan så var vi ute hos våra kunder, leverantörer och reste och så vidare. Så att det här är inte något nytt fenomen.